Adeln i Sverige vill byta namn till bonde. Ja, adeln i Sverige ska alltså avskaffas enligt uppgift. Men hur blir det då i Mosebacke? Vi frågar Riddarhusets överceremonimästare, kammarjunkaren och hertigen Carl Gustav Adolf Hubertus von Kätting till Språngsätra. Ja, det är inte alla som har förmånen att tillhöra crème de la crème. Och, men att adeln, de har ju ett visst ansvar, va? Adelskapet förpliktar, eller som fransmännen säger, jeunesse doré. Där satt den. Jo, jag har ju vissa förslag där. Man kan ju demokratisera på vissa sätt. Man kan ju till exempel börja med att avskaffa den handlinge knapadeln som kom in på 1800-talet. Bernadotterna och de blandningar. Sen kan man ju börja, med morgondag. Kan man börja med och päronen ju. Förlåt? Päronen kan ju heta herr Moltke, det är ju lika bra. Men det mest demokratiska utav allt är att alla får njuta adelens välsignelser. Så att samtliga medborgare dubbas till riddare. Och det är ju särskilt bra om alla är dubbade nu på vintern, menar jag. Dubba dubba riddare.